Försiktiga när ni lyfter vårt emeraldium. Det väger ett ton. Lejonet, lite hjälp tack. Nu åker vi och räddar staden. Kusten verkar klar, Dorothy. Ja, alltså förutom det där stora berget. Men det är ju inget berg. Det är blockaden. Nu gäller det, pojkar. Spänn fast er, för nu ska vi köra in. Är alla okej? Jag tror det. Kan ni bara räcka mig mitt huvud? Ja, nu då, Dorothy. De där killarna ser rätt elaka ut. Får jag föreslå en taktisk reträtt? Ja, det håller jag med om. De här jättarna älskar ju att slåss. Självklart. Jag har en idé. Ursäkta mig, herrarna. Hon menar oss, dumbommar. Nej, nej. Ge oss trollkaren, brudet, annars kommer ni inte igenom. Okej, men först undrar mina vänner och jag om ni kunde reda ut ett litet vad. Men självklart, vad är det för vad? Jo, vi undrade vem av er som är bäst på att slåss. Det är jag! Inte alls! Joho! Inte alls från Skärstopp! Sluta! Jag ska visa er på dumskallen vem som är bäst på att slåss! Nej! Okej, två dumbommar, lät dem komma undan! Efter dem! Åh, fortare! Osmobilen kan inte åka fortare! Trollkaren, kan du göra något med din magi? Jag ska göra mitt bästa! Kära magi överallt nu! Hjälp mig att sakta din jättarna du! Stup right! Skriv inte det där,